Kan man blanda akryl och oljefärg med varandra så är svaret faktiskt nej, det går inte. Det enkla svaret är nej. Det är för att de är uppbyggda av helt olika material och grunder. Oljefärgen i sig torkar väldigt, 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 väldigt långsamt. Medan akrylfärgen är en snabbtorkande färg som jobbas mer på i lager på lager. Akrylfärg i sig går att grunda till exempel en duk med. Och sen så kan du faktiskt avsluta med att måla olja på akryl. Det går, och det här gör vissa. Jag vet väldigt, väldigt få personer som gör det. Men det är om man vill få till den här lite extra glansen eller lyxiga effekten som just oljefärg kan ge. Men i dagsläget så har de också tagit fram akrylfärger som är otroligt lika oljefärgerna. I utseende, konsistens, glans etc. Så att det finns egentligen ingen större funktion om man är konstnär för som målar med akrylfärger. Eller då, är man oljekonstnär, då använder man ju såklart det. Så att det går alltså att måla olja på akryl. Men det går inte att måla akryl på olja. Och det här kan vara väldigt, väldigt bra att veta.